Varför är det då viktigt att öva? Ja, det är ju som med allt annat i livet. Det man tränar på blir man bättre på. Övar man att hantera till exempel utifrån olika scenarier och störningar som kan inträffa i verksamheten och reflektera över, okej, men vem hade egentligen gjort vad just nu? Var finns våra brister? Var finns våra möjligheter? Då står man starkare rustad för när en störning inträffar.